Hej och välkomna. Jättekul att några är här. Jag heter Anna Odner, jobbar på Saco, jobbar med pensioner bland annat. Ni som är här på mässan idag, ni är ju egentligen här för att ni ska kanske fatta ett av de viktigaste beslut ni kommer fatta i livet, det vill säga vad ni ska välja för yrkeskarriär. Och då kan man ju fråga sig varför ni ska spendera 15 minuter här på den här viktiga tiden på mässan med att fundera på er pension, någonting som kommer hända om sådär 40-50 år. Men jag hoppas att jag ska kunna ge er svar på de frågorna, varför det kan vara klokt att sitta här i 15 minuter. Och jag hoppas att ni ska känna att det är ganska väl spenderad tid, trots allt. Jag kan ju erkänna att när jag var i er situation för sådär 40 år sedan, så gammal är jag, så tänkte jag nog inte särskilt mycket på min pension. Och gjorde jag det så tänkte jag väl att ja, det är väl någonting som droppar in när man är klar med yrkeslivet och börjar bli gammal. Och så var det nog för någon som gick i pension för 40 år sedan. Då började man liksom inte tänka så mycket på det där. Men idag så ser det helt annorlunda ut. Idag har vårt pensionssystem byggt på ett helt annat sätt. Och det innebär att många av de beslut som ni fattar och de vägval ni står inför under livet kommer faktiskt påverka den slutliga pension ni får. Och man ska komma ihåg att vi lever allt längre. Och ni kan nog räkna med att ni i alla fall kommer spendera kanske 30 år som pensionärer. Så det är ganska lång tid av ert liv som det här är avgörande för vilken ekonomisk standard, vilken levnadsstandard ni kommer ha under de 30 åren. Så att jag hoppas att ni får med någonting matnyttigt från de här 15 minuterna. Det första man ska tänka på när det gäller pension, det är att man får pension från flera olika håll. Alltså pensionen består av flera delar. Och den grundplåten i vårt pensionssystem, det är ju den allmänna pensionen, och det känner säkert de flesta till. Det är ju en del av vårt allmänna socialförsäkringssystem. Och det omfattar i princip alla som bor i landet. Sen finns den andra stora biten, heter tjänstepension. Och den är lite mer okänd, tror jag, för många. Och den följer av att arbetsgivare och fack har slutit kollektivavtal om att man ska sätta av en del av löneförmånen till en tjänstepension till dig. Till en pensionsförsäkring i ditt namn. Sen kan man ju också tänka, men det förutsätter ju då att arbetsgivaren har slutit kollektivavtal, att man jobbar för en arbetsgivare som har kollektivavtal. Sen kan man ju också kanske valt att spara själv, så man har lite extra, lite grädde på moset, men det utgör ju nästan alltid en liten del av den totala pensionen. Om vi börjar med den allmänna pensionen, så som jag sa tidigare så är ju det en del av vårt socialförsäkringssystem. Den är ju lagstiftad, så den omfattar alla som bor i landet. Man tjänar in till sin pension, till sin allmänna pension, under egentligen hela arbetslivet. Det finns liksom inga åldersgränser, utan när du börjar jobba och hur länge du jobbar. Om du så jobbar att du blir 75 så tjänar du in till allmän pension. Och vad man tjänar in så innebär det att man sätter av en motsvarande viss procentsats av din lön varje år till ett pensionsintjänande, till allmän pension. Och det innebär ju att storleken på din slutliga pension, den beror ju på vilken lön du har och hur länge du arbetar, hur många år du tjänar in till pension. Men vad som är viktigt att komma ihåg, det är att det finns ett tak i allmänna pensionen. Tjänar man över, idag är det taket 42 000 kronor i månaden. Och tjänar man då in över, har man en lön som överstiger det taket, då har man inget intjänande. Så det finns liksom en begränsning för hur mycket allmän pension man kan få. Och som en liten tumregel så kan man säga att en person som jobbar heltid hela livet och som slutar jobba och har då en slutlön på 42 000 kronor kan räkna med att få kanske mellan 50-55% av den slutlönen i pension. Alltså omkring 20 000 kronor i månaden. Har man en högre lön, då blir ju den procentsatsen betydligt lägre. Så att det finns liksom ett tak hur mycket allmän pension man kan få.
Tjänstepensionen då? Ja, om när du jobbar så kan du också då ha rätt till tjänstepension. Men det förutsätter då, som jag sa tidigare, att arbetsgivaren har slutit kollektivavtal. Nu kan man säga att i Sverige så har, brukar man räkna med att ungefär 90% av alla anställda, de har tjänstepension. De jobbar för en arbetsgivare som har, som ger tjänstepension. Jobbar du i offentlig sektor, för staten eller för en kommun eller för landsting, då har du alltid tjänstepension. Då har de arbetsgivarna slutar alltid kollektivavtal. Jobbar man i privat sektor, då är det inte alls lika vanligt eller lika självklart, ska jag säga. Och framförallt i vissa branscher så är det ju mer, ja, lite skakigare. Det finns det många företag. Ofta när det är väldigt många småföretag som inte har slutit kollektivavtal. Så det är en viktig del att komma ihåg. Ja, hur mycket får man då i tjänstepension? Ja, precis som den allmänna pension så sätter du arbetsgivaren av en del av din lön, eller en del av din lön, motsvarande en del av din löneförmån i tjänstepension. Så det beroende på vad du har i lön och hur länge du arbetar, så är det avgörande för hur stor tjänstepension du får. Men här finns det inget tak. Hela din lön ligger till grund för din tjänstepension. Och tjänstepensionen är ju byggd för att den ska, så att säga, matcha eller komplettera allmänna pensionen. Så framförallt över det här taket så är tjänstepensionen jätteviktig, för det utgör hela pensionsintjänandet. Och man kan säga att det är jättesvårt att veta och liksom göra siffror, men man kan räkna med att har man, för de allra flesta så kommer tjänstepensionerna ut åtminstone 20-25% av din totala pension. Så det är ju ganska mycket. Har man hög lön i slutet av arbetslivet, eller man gör en hög, snabb lönekarriär, ja, då utgör tjänstepensionen betydligt större del och kan vara så mycket som hälften av pensionen totalt sett. Så att tjänstepensionen är viktig för din slutliga pension. När man pratar om pension så kan man säga att både allmän pension och tjänstepension bygger på något vi brukar kalla för livsinkomstprincipen. Och det innebär att under hela tiden som du arbetar så tjänar du in till din pension. Det man sätter ju av då pengar till en pensionsförsäkring där kapitalet ligger, växer, förräntas. Så det betyder att tidigt intjänande i livet har stor betydelse för hur mycket kapital det finns där i slutändan, eftersom det hinner förräntas under lång tid. Så därför är det viktigt att man kommer ut tidigt på arbetsmarknaden och börjar tjäna in pengar, för det tidiga intjänandet har stor betydelse för din slutliga pension. Det betyder också att tjänstepensionen, att lönen vid varje given tidpunkt har stor betydelse för hur mycket pension du får. Så blir det stora glapp eller man avbrott i intjänandet, man kanske tar tjänstledigt en längre period, man kanske tar lång föräldraledighet, man väljer att gå ner på deltid när man har små barn eller någon annan tillfälle i livet, så kommer det att påverka den slutliga pensionen. Därför är det jätteviktigt till exempel att man delar på föräldraledigheten med sin partner, så att man fördelar den bördan jämnt, så att säga, mellan sig. På samma sätt så har ju då när man lämnar arbetslivet betydelse för den slutliga pensionen. Lämnar man tidigt så får man ju ett kortare, färre år att tjäna in på. Lämnar man senare så blir det fler år. Men framför allt vad som har betydelse, det är att om man lämnar arbetslivet tidigt, då ska ju det kapital man har samlat ihop, man har tjänat ihop, räcka till fler år. Så det när man fördelar ut pengarna på antalet år och månader man ska vara pensionär, så blir det ju mindre pengar per månad. På motsvarande sätt om man jobbar längre så blir det färre år att fördela kapitalet på. Och det, jag vet inte om ni har följt, men det står ju rätt mycket om i tidningarna nu om pension. Och det beror på att vi lever allt längre. Alltså medellivslängden i Sverige har ökat väldigt mycket den sista tiden.
men folk fortsätter att gå i pension vid 65 år. Och det betyder att då ska de här pengarna räcka till fler och fler år och då blir pensionen lägre och lägre, och det är ju inte hållbart i längden. Så, vad är det ni ska ha med er härifrån? Vad är slutsatsen? Vad är det visdomsorden från denna, de här 15 minuterna? Ja, det första. Ett. Försök att ta, att skjuta, fördröj inte utträde från studietiden. Dra inte ut på studietiden i onödan, utan försök komma ut på arbetsmarknaden så fort som möjligt. För som jag sa tidigare, tidigt intjänande har stor betydelse för er slutliga pension. Och tänk, den andra punkten är att tänk till ordentligt före. När ni står inför stora, viktiga vägval i livet. Hur ska jag? Ska jag ta tjänstledig? Ska jag? Hur länge ska jag vara föräldraledig? Hur fördelar jag föräldraledigheten med min partner? Ansvaret för barnen? Deltid eller inte? Deltid till exempel när man, under småbarnsåren. Så har det betydelse för hur mycket pension man får i slutändan. Och naturligtvis, alltså, man står ju inför en massa viktiga val i livet, och det är inte bara pensionen som ska vara liksom avgörande för vilka val man gör. Det finns ju många andra viktiga värden i livet man ska ta hänsyn till. Men om man har koll, lite koll på vad innebär det här för mig om jag gör det här, om jag tar det här valet, då kan man, om man gör det i god tid, då kan man också göra någonting åt och kompensera och kanske öka på sitt eget privata sparande. För den dagen du går i pension, då är det för sent. Då kan man liksom inte göra så mycket åt det. Så om man bara har klart för sig konsekvenserna, så är det lättare att göra de rätta valen. Och sist, men inte minst, och kanske allra viktigast, ha koll på när ni sen ska ut och söka jobb att den arbetsgivare ni har eller får har kollektivavtal. För det gör otroligt mycket. Det gör flera tusen lappar i månaden i kanske 30 år. Om man har kollektivavtal eller inte. Och hitta ni ett drömjobb hos någon litet uppstartbolag där ni absolut vill jobba. Ja, så då till att den lön ni får är tillräckligt stor för att kompensera för att ni inte har tjänstepension. Så att ni själva kan ordna det på privat på annat sätt. Men ha med i tanken. Kolla att de har kollektivavtal, och har de inte det, så fundera på om ni ska jobba där, och vill ni jobba där, se till att ni får en lön som täcker upp för den kostnad som arbetsgivaren annars skulle ha haft. Det var vad jag hade att säga till er. Tack så mycket. Har ni några frågor? Man kan säga så här att de flesta kollektivavtal, de upp till det här taket, så tjänar man in åtminstone 4,5%, motsvarande 4,5% av lönen sätts av varje månad till en tjänstepensionsförsäkring. Sen är det också det att de pensionsförsäkringar som finns inom kollektivavtalen, de har otroligt låga avgifter. Och det kan man tycka att, ja, att det skiljer någon halv procent i avgift på den försäkring man har, att det inte skulle ha stor betydelse. Men det har jättestor betydelse på grund av den här ränta på ränteeffekten. Så bara en halv procents skillnad livsvarigt på den här avgiften kan göra kanske uppåt 10% mindre pension om den är för hög. Men det man kan ha det som tumregel 4,5. Tjänar man över taket, då är avsättning så mycket som 30% åtminstone. Så att det, då är, pratar vi mycket pengar för de lönedelar som ligger över taket. Okej, tack så mycket för att ni tog er tid att komma hit. Lycka till här på mässan. Jag ska också säga, kom bort till torget, Sakos torg. Där kan ni träffa våra förbund och prata med dem. Ni kan också hämta de här broschyrerna som är jättebra. Som visar vilka yrken finns det. Hur ska man tänka när man väljer yrke. Lite sådär mindmap.
både använda hjärnan och hjärtat. Du har också lite tips hur man pluggar, och sen sist men inte minst den här framtidsutsikter. För det gäller ju också att få jobb sen när man är klar med sin utbildning. Och där finns det också folk ni kan prata med och fråga och diskutera. Och gå gärna in på Sacos hemsida, för där finns det otroligt mycket matnyttigt i det här stora beslutet ni nu ska fatta. Lycka till allihop!